Jag ska lösa den här olikheten. Jag vill ju få xet ensam då på den här sidan. Så jag får subtrahera med 15 på båda sidorna. Och subtrahera med negativa tal går jättebra. Så länge jag inte multiplicerar eller dividerar så behöver jag inte ändra hållet på den här olikhetstecknet. Så jag får 5 stycken x här. är mindre då än minus 15. Och sedan så dividerar jag med 5 på båda sidor så får jag att x är mindre än minus 3.